Backa. Aha. Vad hittar du där? Titta där. Vad är det för plåt? Kvisthål. Du, det kom ut. Sådär. Nu. Plötsligt kom upp en stor sten. Ja. Ska den loss? Ja. Vad ska vi ha här då? Mat. Ska vi ha mat här? Mm. Ja, det blir nog bra. Vart ska vi ha dörren? Här, Där uppe. en lucka i golvet. Här. Här är golvet på stugan sen. Du är rädd! Det är lite knepigt perspektiv kanske. Vad gör den? Snurrar runt. Ja, det gjorde det. Nu får du stänga burken. Titta där. Så, håll i kanten. Allt vad du kan. Håll i kanten. Nej, håll i kanten, inte mig. Nu får du testa igen. Så. Jaha, nu kunde du själv. Det var bara stenar. Ja, nu ska vi få loss det där då. Måste ha en längre pinne. Och en slag som är ganska stark. Den här kanske är ganska stark. Ja, kan jag testa? Nej. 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 Jaha. Oj. Vad var det? Det är snurrskoråka. Varför då? Snurrskoråka. Vad var det? Ja. Vad är det för fågel? En snurrskoråka. Nej. Ja, nu fick vi det. Oh. Varför var det en massa spån där? Ja, det var den här som gick sönder. Varför? Det är du inte det. Nej, det var för att jag skulle få loss den.
se, då får vi banka ner en sån här igen då. Hörru du, vad det har som ser har vi. Backa lite så står där vid hörnet. Nu fick vi loss den. Ja! Hade jag sönder en skiva. Den får i det djupa vattnet. Oj. Den får i det djupa vattnet. Så. Varför klarar du så här bra? Ja, så det ska sjunka ihop och bli hård. Kommer morfar nu? Jag är nog på väg. Nu ska vi sätta fast den här foten här. Någonstans på mitten. Här är ungefär mitten där. Där sätter vi fast den. Vad fick du ut den? Gjorde du? Ja. Titta, den här fick jag ut. Oj! Vad var det för nummer på den då? Nummer 9. Den Det var här, bara 9,5. Jag skulle behöva haft en 10, men den är försvunnen. vart är det lite tåla? Jag kan banka in den där. Ska man banka in den i det här? Jag tur det att jag hade precis 2 sådana bultar som jag behövde. Så, dit och så skruvar du dit. Där. I det här hålet. Ja. Så. Och så ska den i det där hålet också. Så, och så skruvar. Så. Skruva, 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 skruva. Skruva, skruva. Skruva, skruva. Men andra hållet. Ditåt, ja. Spänna åt. Allt vad du orkar. Allt vad du orkar. Skruva, skruva. Neråt, så. Bra. Allt vad du orkar. Är de fast nu? Ja, nu är den nog fast. Men jag tror det håller. Jag tror att det håller.
vi sett den denna? Titta pappa. Hej då, vad får du? Där var Nu är den här 5 centimeter från den där. Och 15 centimeter fram. Lita mig. Hur tänker du? Ja, jag vet inte riktigt. I princip så blir det ju så här då. I så fall. Spisen och så kommer bänken här. Det känns som att man vill ha en liten bänk bredvid. Så att det inte blir ett konstigt hörn liksom. Eller förstår du vad jag menar? Man har spisen ända hit och sen blir det... Skorstenen är ju 15 centimeter från åsen. Så det går ju att flytta hitåt också. Det blir ett snöre och en stång. Man klättrar upp på snöret. Oj! Du får sova på soffan här nere blir bra alltså. Innan du har lärt dig göra. Kan man möjligtvis, om man skulle göra så här då. Då blir det lite dit, men då är de där. Alltså om det är som är här, då blir det inte lika så blir det trångt in dit. Det här skulle jag kunna ha lite och så annars bara ta emot den och bygga den. Då har det sådär och sen är skorstenen där. Då blir det. Det blir inget bra med bänken. Motorsågen. nu gick det ifrån. Till nå eller? Ska vi sova inte vet. Jag tänkte göra något med det samma då. Får man gå ihop. Va? Nej, jag sparar den. Ja, något vet. Det är sånt hända som är lite lustigt att riva gamla hus och se hur de har byggt och så har de stött på ett problem och så där som man är då. Ja. We want to give our heartfelt thank you to all of our patrons. We appreciate you all so much, and it's because of you we can do these videos and do what we do. So thank you so much. And if you like what we do here and want to support us with $1 or $2, you can find the link to Patreon down in the description. Här kan du komma. Så just hit i den skogen. Här är det det som passar just bra. Ända dit.
Se har du lagat vägen. Oj, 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 oj. Harkat blev ju under. Vad står det? Så, ska vi ha den i. Så, nej. Så. Oli! Ja, du ska inte stiga på det där sen. Så. Well, this is a serious case of we don't know what we're doing, but we're doing it anyway. So this is going to be the living room. And I am imagining I am sitting here in a nice, comfy fauteuil, chair of some sort, sofa, reading a good book and drinking a nice whiskey in front of the fire. The only problem we had is that this log going through the middle of the house that has no other purpose than keeping that small wall in place. It's resting on that one. And we need the chimney to be as close to this as possible, because otherwise, if we would build everything on one side of the log, then the kitchen would become too small. So the log ended up in the middle of the foundation for the chimney and the fireplace and the kitchen stove. And so I have no idea if this is going to bite us in the ass further down the road or not. We're going to put concrete around the log, and we have built a box here that has some space between the log and the box, so that if for some reason this wood moves a little bit, it perhaps won't crack this foundational concrete block that we are going to put here. Some people in the future will for sure scratch their head and think, who has built this funny house?
Så det tror jag nog är bra. Ja, vad tror du? Gjorde du? Så här ska den vara där och så ska man kunna vinkla så då ska de hända gånger. Men du ska ju ha en tvärtomsväng. Nej. Så hända ska upp. Varför blir det spån? Varför blir det spån? Det blir det då man borrar. Allt det där som var där i hålet Ja, ska man någonstans bort. Okej, han kommer ju. Så händerna är ju läkt. Har du någonting rakt? och så sen vad händer om man blåser och så far han dit. Någonting som sitter fast. Nej, den har slagit ja. Konstigt igen. Lite krusbär. Titta vilket litet krusbär. Oj, det får du äta upp. Jaha, Då kopplar vi så går vi i bastu. pang! Ingenting smala. Load. Charging. Ja, fast med dörren. Det blir nog med den ledningen. Nu kör vi lite framåt. Mhm. Oj, får akta dig. Stå på sidan. Jag står bara... Okej. Jag trodde mamma skulle ta den. I don't really know what we are going to do here. More gravel? Are we going to have grass to the
cooking house? I don't know. Sorry, I thought you I'm talking to you. to me. I thought you talked to all our viewers. It was a rhetorical question. I guess I asked them as well. Yeah. I don't know. Not grass. Not grass. No. No, just gravel. Yeah. Okay. Det hör inte. Should have had the zoom lens. We have raised a working bee. Oj då! Vad snabbt du krattar! So my idea is to have some kind of mostly gravel foundation here. So I just put a layer of it's old compost from a barn. So it's goat's shit and straw, I guess. I put that on top, and now I'm just mixing it in with the gravel, so it's mostly gravel. And then I hope some grass is going to start growing here. It's nicer with grass on the bare feet instead of the gravel. We had to do something about the situation here because every spring there is mud up to our knees here. I hope this will help. A lot has happened this episode. This has become solid. The plans or the design of the chimney and everything is not really decided yet. Only vaguely, so that we would know how big this foundational concrete thing was going to be. And it's probably a lot bigger than we need. Maybe? Yeah, at least in the corners, but it's easier to make it square. I am a little bit reluctant to share this with you because I guess I'm going to get comments that will point out how I could do this in a better way. I guess one cannot think of everything all the time, but I think this will work. Time will tell. Also, I said earlier that this log was only keeping that wall in place, but there's also another reason for this log. Is it will keep the whole house together in the bottom here. Also, why it is here is because there was a wall here, as on the other side, a short wall. But before, the chimney was close to the wall here, and it had rained and leaked behind the chimney. So the whole wall here was rotten, so I had to change all these logs. And then I just removed this small wall here. It's much easier to just make it straight here. And the wall here didn't have any purpose anymore. I guess those who built this cabin in the 1800s, or I don't know when it's built, so that's just a guess. But I guess they had a wall dividing the whole cabin in two. And then someone renovated it at some point and cut the wall out and left just small walls like that in place. This now is a couple of
centimeters below the top of the floor. So we can place the stove directly on the concrete slab and cover it with a wooden floor if it's a little bit bigger in some places. I think I'm satisfied with the small cellar. We'll see how the climate will get in it, if it will be useful or not. And here we put something that was going to withstand more movement than regular concrete. It's just chalk. I'm not sure what the English term for this is. Hydrauliskt kalkbruk in Swedish. So we put it from the top and part way down. Initially we wanted to make it all the way down, but it's really expensive, so, and this was what we had. I think I will cover the rest with gravel here, and also down here it's a lot thicker because the stone wall is sloping. So I think that the weather and the wind will not have an effect on the insulation here, just because we didn't cover it all. Now it's breathing more, so I don't know, is it good, is it not? Time will tell. So this piece represents the kitchen stove, the chimney, and here is a special fireplace. It's called kakelugn in Swedish. So at least the chimney is not right above the log, which is inside here. Or either way is like 8 centimeters or so with concrete above the log here. This place here is reserved for the fireplace, which will face out into the living room. Initially we thought we will have a window here, and I think it will be so still, but I'm not really 100% sure anymore. But you can imagine bookcases, armchairs, and a fireplace. Well, I guess that's it for this episode. Thank you for watching, and we'll see you in the next one.